intressant. Färjestad. Det är Asplund som vinner pucken här nere, en av dem. Den andra heter Eriksson Ek och han får chansen här och han är mål! Det var Sebastian Eriksson och det var 2,97-er. Undan utav John Persson. Ligger en fixen smäll och det är mål! Rasmus Asplund gör sitt första mål den här säsongen! Komma in i offensiv zon och den där kan ju John Persson bryta till Linus Persson och det är ett fint spel fram till Rasmus Asplund och 1-0 kommer också från Rasmus Asplund som jobbar in den där pucken bakom Galbraith. Rowan Kull, Nygren och nästa läge Asplund och då är det 3-1. Färjestad vinner med 3-1. Viktig seger till Anton Karlsson och sedan Milan Gulas med god fart kommer han förbi Jonas Ljungland som ändå täcker undan. Men nu situationen är inte över, här kommer Asplund! Rasmus Asplund kvitterar efter 14 minuter och 2 sekunder till Asplund. John Persson, oj det är mål! Det är 3-1! Lumen är passningen och Eriksson Ek för Färjestad, hans andra ikväll. Wikstrand hittar på fram till Asplund. Avig Asplund och Travis Turnbull och den sarreturen där stötsar in till 4-2. Och återigen så är det Färjestad som gör mål. Sten igen, släpper vägen puck i mål. Då får han göra sitt första mål i sin unga SHL-karriär. 3-1, reducerat.